Hanover som kommer att köras av Mats E. Djuse. Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett. Två. Kör! De är iväg då i V4:s första avdelning. Vi har 4 Quiet Barbara som öppnar bra ifrån tillägg. Snabbstartar 11 Sister of Mercy. Längre ut också i banan 12 Smaragd Norrgård. 11 Sister of Mercy som redan nu är framme utvändigt om ledaren på väg att ta över kommandot. 11 Sister of Mercy. Kvar i tredje 12 Smaragd Norrgård. Ryggledaren 4 Quite Barbara. Sedan följer 2 Forchan de Segri. Där i andra spår 5 Little Super Sister. 6 Lamoresque. 500 meters passering då för dessa. Vi inleder på kilometertiden 1:15. Då har vi ny ledare 12 Smaragd Norrgård som tagit över täten. Följt av 11 Sister of Mercy. Sedan följer där bakom 4 Quite Barbara. Vi har i andra spår 5 Little Super Sister. 6 Lamoresque. 7 Ali Hanover. Där bakom 14 Lyckans Cash. 8 Omaha Sense följer det bakom, liksom 10 Classic Joy. 1000 meter runt en 17 på gång då via tredje spår. Nummer 6, Lamoresque. Bit ner invändigt hittar vi 2 Forchan de Segri som följs av nummer 3, Lilltösen Launcher 13, Backwoods Boogie. Och en avslutande 9, Red Alert VF. Tätt duo ut på den sista bort till långsidan. V4:s första avdelning. 12 Smaragd Norrgård. Ner i rygg då 6 Lamoresque. Fram i andra spår 11 Sister of Mercy. På gång ifrån kön 14 Lyckans Cash. Som snabbt tar sig fram via spåren här längre ner. Det är samtidigt också som nummer 12 Smaragd Norrgård. Nu har dryga längden till 11 Sister of Mercy. Vi har 6 Lamoresque invändigt. Mycket snabbt fram efter en snabb långsida. 14 Lyckans Cash. Provar också 4 Quite Barbara. Där fram i täten 12 Smaragd Norrgård. Ansatt av 14 Lyckans Cash. Vi har 6 Lamoresque där bakom liksom nummer 4 Quite Barbara. 14 Lyckans Cash, snabb slutrunda på denne, har kopplat greppet. Vi har 6 Lamoresque som följer det bakom. Men det är klart, inleder spelet, det gör Olsson och 14 Lyckans Cash. Yeah.
Resultat, lopp 1, V4 1 här, segrade nummer 14, Lyckans Cash och Ulf Olsson, 2 nummer 6, Lamoresco och 3 nummer 4, Quite a Barbara. Ordningsföriden 14, 6 och 4. Uffe inleder med Lyckans Cash. Grattis i segern, Uffe. Tack bra. Vad säger du om den där slutrundan från sidan? Väldigt imponerande. Jag tycker också det. Han visade en väldigt... Ja, var formstark idag. Gick en rejäl sista sju, så att... Ja. När du vrider på alla kranar där, 700 kvar ungefär, vad har du för fett så att säga? Ja, men jag hade bra feeling där när jag kom utvändigt om Per och...